God morgon, god morgon allihopa. Och välkommen till en ny vlogg. Idag är det måndag den 23 augusti. Och klockan är 09.02. Och jag börjar 9.40 i skolan. Men yes, jag har haft i sån här över natten. Så jag har lockigt hår nu. Och ja, därför valde jag att ta den här toppen. Ni ser, den är som... Sådär, tyckte den var väldigt fin att ha så här. Och sen har jag ett par vita kostymbyxor. Så this is the outfit. Yes, I really like it. Jag tänkte att jag måste ha något toppa nu. Innan det hinner bli vinter och så. Men yes, jag ska behöva fara om typ 20 minuter. Men jag ska nu bara snabbt balla typ ögonbrynen så här med gel. Och sen typ tänkte jag lite mascara. Ja, men jag ska inte lära någon bas eftersom vi har ju masker och sånt. Så, I mean, det kommer få bort ändå. Och yes, jag tänkte att jag kan säga nu lika gärna att om jag försvinner nu om en stund så förstår ni, eller inte uppdaterar något bra, så förstår ni att det är studentskrivningarna. Eller jag har fått stress och endast håller på med studentskrivningar. Jag kommer typ inte göra något annat än bara det. Och det som är så skit är att Jona har ledigt då, eller han har som tar ut sina semesterveckor då precis innan studentskrivningarna. Så jag kommer inte ens kunna träffa honom på typ hans semester, för att 2 veckor innan skrivningarna så ska jag inte typ träffa någon. Bara för säkerhets skull så att det inte händer någon. Blir ens förkyld, för då får man inte skriva. Och just det här är min första skoldag sen jag har varit i karantän. För att jag redan första skoldagen blev jag, vad heter det? Jag var i kontakt med en som hade corona, så vi måste bli i karantän direkt. Så det blev inte så lång skolgång innan distansen. Men nu ja, det har gått snabbt. 10 dagar. Som tur var det bara 10. Nu får vi väl hoppas att jag hinner bara i skolan en vecka innan vi typ tar någon frivillig karantän. För det minns jag att 02-orna gjorde förra året så. Yes, okej, okay, så där jag slängt på mig en sån här grå beige, alltså en linnes blazer. Yes, och sen så nu så tog jag glömde bort att jag hade köpt croissanter igår. Så jag tog 2 croissanter och sen har jag en vattenflaska. Tog en jacka ifall vi nu på något vis kommer till björnor där ute. Och så munskydde då. Han har varit ut hela natten. Flicken! Var är du? Flicken! Kom! Prankar han mig? Ja, men jag har väldigt kort skolväg idag. Eller alltså, jag börjar nu då 9.40. Slutar lektionen 11. Sen har jag mat. Eller jag har hål då. Ända till 14.40. Men alltså, vad fan... Var är du? Blixten! Blixten! Var fan är han? Blixten! What the f... Är du in någonstans? Var är du här? Han har gått på taket! Vilken! Nå, det är därför han inte har kommit in. Nu är han hungrig. Alltså det där är typ konstiga som jag varit med om. What the shit? Alltså jag sprang runt och letade efter han och hittade inte han någonstans, för Blixen brukar ju alltid springa och visa sig. Och jag bara som såhär, varför kommer han inte in igår? Han har liksom varit jättelänge ute. Och så kommer han inte på morgonen, på varsittan. Och så hör jag hela tiden bara, alltså han fastnar. Men ja, nu tack vare det här så blir jag sen. Alltså jag var i så god tid, jag var liksom 25 minuter på förhand. Men ja, nu är klockan 12:30 och jag börjar alltså om 10 minuter. Men ja, om inte jag skulle ha haft den där tiden så skulle inte jag stanna och lyssna på Blixten. Jag skulle ha tänkt att jag med någon annan får ta in sen eller något sånt där. Eller
förrän det hade varit upp igår. Men jag fattar inte så han har klättrat upp för den där stegan. Okej, så där jag hörni, nu är klockan 16.04 och jag har precis slutat skolan. Jag är typ skittrött idag, men det är första dagen sedan jag har kommit tillbaka till skolan. Men ja, jag hade bara 2 timmar, så jag menar, ja, men det är väl lite trögt i början. Men nu så ska jag få till, eller nu så ska jag få hämta ett paket, en NKD-paket, rättare exakt. Ja, så att jag kan spela in direkt jag kommer hem. Mina lockar har farit lite, men jag har liksom upp det nu, eller har haft det typ i en boll för att det är så jobbigt när det är i vägen och sådär. Men yes, nu så ska jag hem och äta också, för att jag känner verkligen att jag inte har någon energi. Så yes, inte hade jag nu så mycket till sig. Jag hade först samhällslära, så jag just det, jag höll på typ med samhällsläraruppgifter och sammanfatta samhällslära där i min håltimme. 4 timmar nästan. Okej, goodbye. Okej, I'm back with more energy, eller jag sprungit upp och ner i trappan nu typ 4 gånger. Men jag ska äta mig snart. Men yes, jag hämtade då en akkord på tv. Jag är väldigt tacksam på att jag öppnade, men vad heter det? Jag måste fixa håret nu. Se nu hur skit det ser ut. Okej, det här är som, oj, nu ser man inte, men det här är som inte så jättebra lockar, så att säga. Så att jag ska smett och på det här igen, som jag hade när jag sov. Ja, så blir det lite lockigare, för det kan hända också att jag och mamma ska far och ta några pix, för jag har inte gjort det på länge. Och vad heter det, jag tänker att jag ändå uppfixar idag nu när jag ska film in en video, och jag vill typ ha några av de plaggen jag ska öppna upp nu, så jag tänkte det passar väl bra. Alltså får hoppas att det här blir bra nu. Ibland förstörs det bara om jag gör så här, men jo, jag kom på att vi har kaka hemma. Alltså hur nice. Mamma hade, eller vi hade främmande hit igår, så mamma hade lagat heter det, röda vinbärskaka, smulpaj typ. Så det var riktigt nice. Oj, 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 se på det här. Oj, oj, oj. Ser ni där? Nice, nice, nice. Och sen har vi vaniljsås. Well, hello guys. Så nu ska jag då ut på photoshoot. Jag har filmat in videon, så här är väl lite från videon. Eller det här var från förra. Och det här är från nya. Och den här. Så nu så ska jag snabbt, snabbt, snabbt in till stan och ta lite pix. Jag har både det här och den här toppen som jag har tänkt. Det här tänker jag mer ha upp håret och så här. Lite mer stilmässigt. Och sen det här var lite sött. Jag vet inte. Vi får se. Jag måste bara snabbt, snabbt, snabbt nu. Jag hade ingen aning om vad jag skulle ha på mig. Det blir liksom svårt, för jag tar inte ofta photoshoot. Så sen, alltså, för jag har som miljontals outfit-idéer i mitt huvud, så jag vet som inte vad jag ska ta. Och så blir det som brain explosion, så vet jag inte alls någonting. Ja. Yeah. Men nu får vi. Ja just det, de här också från idag. Alltså, det här, don't worry, det här är inte så när jag kommer att använda hela tiden. Eller, alltså det är ganska snygga. Alltså jag har fått Instagram sjukdom. Nej men alltså sån här var, det är ganska fult. Men det är så snyggt. Ändå. På bilder, alltså jag vet inte, det ser som så bara, I know fashion. Ja okej, okay, nu måste jag ska inte babbla här. Jag måste rusa iväg, okej, okay, bye. Tjena, tjena. Nu har vi tagit bilder här. Bilderna blev väldigt bra. Vi har varit och tagit vid vattnet i något glasfönster. Här har vi en mega fin sån här. Och sen så får vi nu in till stan och tog vi den där, för jag har länge velat ta vid den där, men det har jag aldrig blivit av. Och senast jag skulle ta vid den, så var den där. Så nej, den är inte fin om er. Nej okej, den var aldrig. Fin. Hello. 500 years later. Alltså jag glömde helt bort att jag vloggar nu. Men ni hör, jag har gått och blivit lite förkyld nu. Så nu är det 17 skallt där ute. Så ja, men man får väl skylla sig själv där. Men ja, jag har väldigt kallt, så jag dricker också svarta vinbärssaft. Så jag har tagit bort sminke och allting, och klockan är 11 nu. Men ja, så jag ska tala med Jonas och lite.
Och så ska jag gå och sova. Alltså, jag fick inte så jättemycket, eller inte så mycket som jag ville ha gjort idag. Men, ja. Alltså, man blir ganska trött av fotoshoot. Jag trodde också att jag tar, eller jag lyckas alltid ha när det är riktigt kallt. Så att, ja, jag vet inte, jag tänker inte på att det är kallt då, men sen efter så blir jag som så här mega trött, för jag blir som typ förkyld. Egentligen hade jag planerat att jag skulle duscha och la lockar så att jag kan göra. Jag har planerat en till bild jag ska ta. Alltså gud. Låter som att jag bara tar bilder hela tiden. Men jag vill få igång att ha outfit pics och sånt där. För jag tycker det är kul. Och jag måste göra det nu snabbt innan det här på åkern utanför oss. Innan de hinner liksom köra det. Alltså de kommer göra det säkert imorgon. Något sånt, så jag måste vara fast. Det här blir liksom så mörkt och kallt idag. Alltså jag har verkligen aldrig en sån drick med en kopp. Oha. Jag känner mig så cool. Jag dricker inte kaffe eller te eller någonting. Annars. Eller, nej, inte nu heller. Jesus, det ansluter 40 år. Men hej! Hej! How you doing? Det här, som vi ser här, är en... Borden i en kolumn. Från 5. Det vill säga 29. Skolan börjar bra. Nummer första är på distans. Men jag vet inte om jag ska gå till skolan eller inte. Jag vaknade upp med att vara riktigt sjuk och typ kallsvettas och allting. Men jag som just varit i karantän, så jag har inte ens varit på många lektioner. Sen jag varit tillbaka, så det känns som skit. Ja. Vilken? Hej! Det går ut. Kom tillbaka när jag kommer hem. Okej, okay, jag är på väg till skolan nu. Jag vet inte om det är direkt bästa idén, men... Ah, ja. Och jag är försenad nu. Jag. Och yes, det här blev today's outfit. Jag har en stickatröja och en till polo här. Så jag får hoppas att det håller varmt. Sen har jag läderjacka, byxor och boots. Så, och den här läderväskan, alltså... Alltså jag bara slängde ihop dem, men ändå. I really like this outfit. All black. Nu måste jag resa iväg. Oh, Jesus Christ. Stress. Nu ja, jag får till skor. Hej då, Bucka! Han står där. Jag är dock rädd nu att det inte kommer finnas någon parkeringsplats, vilket kommer ju mig ännu mer sen. Yes, men alltså jag kunde som inte far innan timmen var slut. Ja, det är sen 10 minuter till nästa timme börjar. Ja, jag vet inte hur det ska gå, men ja, jag får vara sen. Tjena, I'm back and I'm ready. Aj, jäklar. Ready with school. Har kört hem. Och si! Jag sa att han skulle komma hem. Eller han fick gå ut, men han skulle komma in när jag kommer hem. Kom tillbaka när jag kommer hem. Och här är han. Så yes, men jag har haft då 3 lektioner. Eller 2 i skolan då. Och ja, det gick helt bra. Lite trött och sådär. Men ja, alltså jag äter ju massa strepsils. Men nåja. Men nu så ska jag nog köka någonting. Jajamän! Oj, senast jag vloggade var när jag kom hem. Tror jag. Yes! Nu är klockan 10:30. Ja, alltså jag vet inte, jag var ganska trött idag, eller som lazy, jag vet inte, jag känner mig typ... Ja, mamma tyckte att jag ser ganska sjuk ut. Alltså, fan. Jag bor på riktigt hem och ni hör ju hur jag låter. Men alltså, jag har en hörförståelse imorgon och jag vill verkligen vara med på den. Och ja, det är inte så kul att vara hemma. Men alltså, ni ser mina ögon. Det brukar ofta vara sådär att om ögonen blänker så är man typ sjuk. Ja. Men jag har nu i alla fall suttit och sammanfattat kapitel. Alltså, jag har köpt liksom en ny samhällslärarbok nu i ekonomikursen. Som min lärare har lagat. Och alltså, den är så mycket kortare än alla andra böcker. Och alltså, det går så snabbt nu just att liksom sammanfatta den. Så jag är så glad över det. Så att nu...
är det liksom alla böckerna snart sammanfattade. Jag fick också sammanfattningar av Elin för första boken. Så det var riktigt snällt, för att jag kommer inte hinna sammanfatta den boken nu också. Mm, så sen blir det bara att läsa allting. Så jag känner mig ganska lugn just. Eller inte det som att jag kan skiten typ, men jag har ju nu läst i denna två höfterna en gång färdigt nu och försöka lära mig det. Så bara jag läser det typ 2-3 gånger borde väl ändå gå helt okej. Okay. Och jag läser det noggrant. Och sen det här som jag sammanfattar nu går jag ju igenom. När jag inte kommer ihåg begreppen. Ah, ja, det blir mycket att läsa ändå. Men det är liksom, ska vi se hur länge det är kvar nu då. Eller jag har engelska prov först, studentprov. Alltså det är så sjukt att tala om. Men 4 veckor och 2 dagar samhällslära. Men det känns ganska bra. Vi har ju som preppkurser nu och vi har jättemycket läxor. Eller jättelånga. Alltså jag höll på liksom typ 2-3 timmar igår med den. Men jag menar, jag vill ju göra det ordentligt. Då det är prepp och jag vet att det kommer vara nyttigt för mig. Jag menar, om inte jag gör det nu, när ska jag någonsin göra det innan provet? Okej, nu är jag bara bland massa här. Men nu så ska jag gå i duschen. Jag ska ta och dricka massa varm saft. Då ska jag se på bilen och i något skede facetimea Jona igen. Jag vet inte, jag gör det varje dag. Så hoppas ni gillar den här videon. Jag vet inte alls hur lång den har blivit. Den här dagen filmar jag dock inte så mycket. Men ja, jag tänkte man kan fylla på ändå. Men yes, så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå!